Tack så mycket. Tack Kristina. Jag kommer nattåget i natt, så om jag inte riktigt har vaknat så beror det på det. Det Kristina sa, det här med skräpet, det påminner mig när jag i somras lyckades ha vandrat upp till en hytte i österrikiska Alperna. Och jag hade något litet skräp och jag frågade de som drev hytten, har ni en papperskorg? Varpå hon tittade på mig ungefär som Kristina tittade på er. Här i Alperna bär vi ner det vi har burit upp. Papperskorg fanns inte. Vi har alltså blivit, jag och Hanna Karlsson, då vars namn inte nämns här, lite fräckt. Men eftersom det var jag som presenterar här så tänkte jag inte på det. Hon är föräldraledig, det är därför hon inte är här. Har alltså finansierats och gjort en studie, finansierats av Internetstiftelsen, om sök- och källkritik i grundskolan som jag ska tala om idag. Bara en litet sammanhang först. 2015 så kan man säga att efter en lång startsträcka inträffade, om man kan uttrycka som någon slags kris i källkritiken. Vi vet alla hösten 2015 då vi hade ett stort flyktingsmottagande, en stor ryktesspridning i sociala medier. Det blev helt plötsligt väldigt aktuellt vad som syntes och vad som inte syntes i våra flöden. Jag och en annan kollega som heter Jutta Heider fick ett uppdrag av regeringskansliet att skriva en rapport om sociala konsekvenser av algoritmer. 2016 hade vi Brexitvalet, vi hade amerikanska presidentvalet. Källkritikfrågor blev ännu mer diskuterat kan man säga. Och användes också i valkampanjerna som argument från både det ena och det andra hållet. Att man inte syntes högt upp i Google-sökningar kunde bero på antingen då en konservativ bias eller en demokratisk bias beroende på vem som tyckte till. Så, och det infördes då 2017 till och med källkritikens dag, vilket jag ska inte säga att det har pikat för det är fortfarande väldigt aktuella frågor. Och vi fick då det här uppdraget att genomföra det här projektet och vad vi tittade på det var att vi undersökte källkritik i svenska och samhällskunskap, årskurs 9. Både avseende då skolundervisning men också avseende vardagen utanför skolan. Och syftet med projektet är då att skapa en fördjupad förståelse för olika sätt att undervisa i informationssökning och källkritik som idag praktiseras samt för om hur och hur dessa olika undervisningssätt kan bidra till att förbereda elever för informationssamhällets utmaningar. Det är alltså både informationssökning och källkritik som jag kommer lyfta fram här idag. För det är ofta så de behandlas i styrdokumenten. Informationssökning och källkritik. Något först om forskningsläget på det här området. För jag är inte den enda som har jobbat med de här frågorna. Det finns ett samband som har visats mellan just hur elever söker och hur elever lär. Och de elever som har svårigheter med lärande och betyg har också svårigheter i regel med hur man söker. Det problemet är att man söker fakta, information, snarare kanske än att söka efter en förståelse. Det talas också om vikten av att formulera uppgifter där informationssökning blir meningsfullt. Och att det är inte alltid så att handledningen har fungerat så bra tillsammans med elever. Utan elever har i för stor utsträckning kunnat formulera frågor där en faktasvar från Wikipedia utgör svaret på uppgiften. Varpå hela så att säga, övningen blir ganska, eller riskerar att bli väldigt platt. Det finns också svårigheter att själva presentationsformerna, PowerPointen samt informationssökningen, att den aldrig tar slut, att det tar överhanden framför det man faktiskt ska lära sig när man jobbar med den här typen av självständigt lärande. Och sen så har också då Alexandersson och Lindberg identifierat att med tanke på hur mycket man jobbar med detta, och nu ser den här från 2012 redan, så är det förvånansvärt lite fokus på just källkritik i skolan. Nu har det hänt mycket sedan dess förstås. Några andra saker jag också skulle vilja nämna från forskningen det är att man kan skilja mellan det som här Tarobelli säger mellan evaluative judgment och predictive judgment. Det vill säga hur man
bedriver källkritik i relation till ett specifikt innehåll. Det kallar han då för evaluative judgment. Om jag tror om en film är sann, det beror väldigt mycket på vad jag ser i en filmklipp. Kan det här vara sant? Kan det inte vara sant? Men de risker som det innebär idag med manipulation av filmer, så är det oerhört svårt idag att avgöra om någonting är sant av att bara läsa en text eller bara se en filmklipp. Även om naturligtvis det är viktigt. Predictive judgment talar han om. Det är de där signalerna vi får av var är någonting publicerat. Är det SVT? Är det en högerextrem nyhetssajt? Den typen av signaler som själva omgivningen ger en text. Kanske snarare än innehållet i sig. Som också utgör ett sätt att värdera källor. Sen är det ju som så att i praktiken så bedriver vi, och jag säger vi för detta är inte bara elever utan det är vi allihopa, konkret källkritik i förhållandevis liten utsträckning när vi tar oss an uppgifter att vi ska leta efter någonting och hitta någonting. Vi litar i väldigt stor utsträckning på den ranking som Google, för det är ju oftast Google, förser oss med. Det vill säga Google jobbar utifrån någon slags relevans. Den information som systemet antar vara relevant för mig i relation till vad jag söker för och vem jag är och vad andra söker efter och så vidare. Det blir översätts också till någon slags kvalitet. Och vi litar på den rankingen i väldigt stor utsträckning. Delvis för att den har visat sig väldigt effektiv i de flesta fall, men långt ifrån alla fall. Så det kan man säga att man källkritiken i praktiken utlokaliseras till Google, för vi har inte tid. Samtidigt är det så att vi också av den här tidsanledningen ser bara det som vi ser på skärmen. Vi går inte längre ner. Det kan stå hundratusentals träffar, men vi ser bara maximalt 10 beroende på vad vi har för bildskärm. Det visar massa studier som har mätt var någonstans på skärmen. Vi tittar med ögonrörelser med mera. Det finns en svårighet att läsa sökresultat. Eftersom det finns ju placerade resultat som visserligen ska vara utmärkta och inte blandas ihop med de så kallade organiska resultaten. Men för gemene man är detta inte lätt att hålla isär vad som är placerat och vad som är så kallad organiskt resultat. Och i en studie som jag tittade på tidigare med läroplanen innan den senaste uppdateringen så kan jag se där att informationssökning, och det är någonting jag kommer återkomma till, ses som en neutral studieteknik. Någonting ganska enkelt medan man diskuterar mer källkritik. Jag kommer tillbaka till detta. Detta är någonting om forskningsläget, men det finns naturligtvis mycket mera. Om vi då tittar på styrdokumenten så har ni lika bra koll på dem som jag, skulle jag tro. Det kommer en nationell digitaliseringsstrategi 2017 för skolväsendet. Där man fastslår från regeringens sida att digital kompetens i grunden är en demokratifråga. Jag tycker det är viktigt att ha med sig att i grunden är det en demokratifråga. Sen kan det användas till många saker naturligtvis. Men det är inte en teknisk fråga för sin egen skull. Utan det är en demokratifråga. Av många olika skäl. Den uppdaterade läroplanen är naturligtvis viktig här. Sen börjar gälla nu. Och kommentarmaterial både till samhällskunskap och svenska jag har tittat en del på. Och det finns också spännande granskningar som Skolinspektionen har gjort från tidigare år som visar på svårigheter som skolheter har med att göra källkritik meningsfullt. Och just nu håller man på med en granskning om källkritik och inom skolbibliotek om inte den är färdig. Så kortfattat, det här står på Skolverkets hemsida angående den nya läroplanen eller nyuppdaterade. De nya skrivningarna ska bidra till att barn och elever utvecklar förståelse för hur digitaliseringen påverkar individen och samhället. De ska stärka elevernas förmåga att använda och förstå digitala system och tjänster
samt förhålla sig till medier och information på ett kritiskt och ansvarsfullt sätt. Det handlar också om att stärka förmågan att lösa problem och omsätta idéer i handling på ett kreativt sätt med hjälp av digitala verktyg. Man kan väl säga att min ingång i det hela är väl kanske det här med kritiskt och ansvarsfullt sätt. Som ju understryks i alla handla dokument. Det här ska vi inte gå in på i detalj. Men det finns ju, om ni tittar i centralt kunskapsinnehåll på alla möjliga olika ämnen, så lyfts framförallt källkritik fram, men också informationssökning. Och det gäller långt ifrån bara samhällskunskap och svenska. Det gäller också i naturorienterade ämnen. Men om vi tittar på svenska så säger faktiskt kommentarsmaterialet att det är ämnet svenska som ansvarar för undervisning i informationssökning. Vilket kanske inte alltid görs. Och man talar om att det är informationssökning på bibliotek och internet till böcker och massmedier. Hur man sovrar i en stor informationsmängd, prövar källors tillförlitlighet på ett källkritiskt förhållningssätt. Samhällskunskap, jag ska inte dra allting detta, men det som är kursiverat här är en nyskrivning, en uppdatering av läroplanen. Hur individer och grupper framställs till exempel utifrån kön och etnicitet samt hur information i digitala medier kan styras av bakomliggande programmering. Där ser man hur så att säga, kunskaper i programmering eller förståelse för programmeringens konsekvenser ska inte folieras i ämneskunskaper som samhällskunskap. Hur olika slags medier och deras uppbyggnad och innehåll felstavat, till exempel sociala medier, webbplatser och dagstidningar. Det vill säga, om jag minns rätt så var det främst dagstidningar eller morgontidningars uppbyggnad, men nu lyfter man fram också hur sociala medier är uppbyggda som en viktig aspekt. Detta lite grann om bakgrunden. Vad har vi då gjort i den här studien? Jo, vi har gjort vad man kallar för fallstudier, det vill säga vi har gått in och jobbat med intervjuer och observationer i 5 olika skolor. Och det har varit olika skolor, små skolor, stora skolor, friskolor, kommunala skolor. Skolor med mera, ska man säga, studiestark upptagningsområde och det som på förhand skulle kunna gissas vara mindre studiestark upptagningsområde. Samtidigt hade vi då en tid att ta hänsyn till, så någon slags genomförbarhetsaspekt var det också naturligtvis. Och samhällskunskap på svenska har jag sagt. Vi har gjort intervjuer med lärare och där det har varit möjligt också med bibliotekarier som jobbar med de här frågorna. Vi har också lämnat ut enkäter till ett större antal elever på de här skolorna då. Och det har varit årskurs 9 som jag tittar på. Och vi har gjort, med lärarna så har vi gjort 2 intervjuer, både en intervju på under en hösttermin där man diskuterade framförallt undervisningsinnehåll, hur man jobbade med de här frågorna. Och sen hade vi en uppföljningsintervju där vi diskuterade framförallt hur man jobbade med bedömning av elevers kunskaper inom de här områdena. Så en liten överblick bara över materialet då. 5 skolor som sagt. Friskola 4-9, kommunal. Förskoleklass till 9, friskola, kommunal. Här ser ni det totala elevantalet samt elever i årskurs 9. Antal medverkande elever i enkäterna. Medverkande lärare. Det blir totalt 16 intervjuer plus 3 med bibliotekarier, så 19 intervjuer plus 239 enkätsvar. Jag tror det var ett stort antal besök också vid de här skolorna som hade då också dokument, digitala dokument, man beskrev sin verksamhet förstås. Så vad säger då eleverna? Jag börjar lite med elevernas svar. Och här finns det ju att komplettera de enkätsvar som vi har. Finns det ju gott om material från Statens medieråd och Internetstiftelsen och Skolverket och också internationell statistik naturligtvis. Så den här statistiken har sina begränsningar, vilket vi skriver också om i rapporten.
Men här kan vi då se att verktyg för informationssökning i samband med skoluppgifter. Jag har markerat några som jag tycker är särskilt som man behöver ta hänsyn till och titta på. Det är alltså ungefär hälften uppger att de använder telefonen för skoluppgifter. Man kan då svara mer än en sak som ni ser. Vilket jag tycker är anmärkningsvärt. Va? Jag ska säga att alla elever vid de här skolorna har också tillgång till egen dator eller surfplatta. Medan stationär dator i klassrum, bibliotek, datorsal var i princip nästan noll. Det är passerat stadium. Va? Utan egen telefon utgör, och om ni tänker då på vad jag sa innan om betydelsen om var någonstans saker och ting hamnar på skärmen, så är det klart att det spelar roll om man har tre länkar som syns på en iPhone eller Android jämfört med en större skärm. Angivna tjänster för informationssökning i samband med skoluppgifter. Det här är alltid hopplöst att översätta så att man förstår varandra, den som gör enkäten och den som ska besvara enkäten. Men om man då tittar på, jag tror många inte vet vad Bing är i Sverige, men Google är väl det flesta svarar på. Och jag tror väl egentligen här hamnar det på 80% längst upp där, och i praktiken tror jag egentligen det är ännu större. Hur som helst va, så ser vi att det är de här tre, Google, Nationalencyklopedin, trots att en skola inte ens hade prenumeration på den, samt Wikipedia som uppges vara då de viktigaste. Och vilket inte alls är förvånande. Dags- eller kvällstidningar på nätet naturligtvis. Men jag tycker också att ni ska uppmärksamma YouTube 38%. Alltså YouTube är en sån tjänst som återkommer till den sen. Men den är väldigt intressant för den på något vis tränger igenom också i skoluppgifter. Delvis på grund av att lärare faktiskt lägger ut filmer på YouTube. Men också att det är ett annat sätt att ta till sig än enbart att läsa. Här är ett citat från en elev. Jag brukar använda NE eftersom hemsidan är väldigt pålitlig och vi har blivit rekommenderade att kunna använda oss av den källan. Själv så använder jag också Wikipedia eftersom plattformen är så pass stor och oftast när man söker på någon information så kommer alltid Wikipedia upp som första alternativ. Apropå, vi utlokaliserar vår källkritik till Google. Vi använder den för att den hamnar först. Och vi använder NE eftersom vi vet att läraren tycker att vi ska använda NE. En slags, vad ska man säga, positiv källkritik snarare än negativ källkritik. Om vi tittar på, det här också konfirmerar mycket av det vi har sett i andra studier. Tycker du att det är bra att söka efter nyheter, fakta och information till skoluppgifter på nätet? Tillsammans är det naturligtvis en överväldigande majoritet som tycker att de antingen är bra eller åtminstone är ganska bra på detta. Och om vi ser på källkritik då, så nummer två här. Tycker du att du är bra på att avgöra om du kan lita på nyheter, fakta och information på nätet? Så ser det lite annorlunda ut, men sammantaget så det är inte lika många jättebra. Men sammantaget så är det höga siffror. Det vill säga elever har stor tilltro till sin förmåga att söka och kritiskt granska. Och det kan man välja att tolka beroende på om man är en positivt lagd person eller en pessimistiskt lagd person, som en övertro till den egna förmågan eller som att detta är faktiskt inte några problem. Om man tittar på bilden av undervisning, de allra flesta menar att de har fått undervisning om källkritik och informationssökning, och det är ju bra. Och de menar också att den är användbar i skolan. Fritextsvaren då visar att det ofta handlar om så kallade då traditionella kriterier som jag kommer återkomma till. Men här är det en elev som skriver. Vem har skrivit det? Är det en privatperson, en sökmotor, uppslagsverk, professor? Hur gammal är faktan? Vad är syftet med hemsidan? Vad för typ av information är det? Det är de här kriterierna som vi brukar ange som äkthet, beroende, tid med mera. Som är viktiga. Men som har en väldigt stor närvaro i källkritiska diskussioner i skolan.
Och flertalet elever, om än inte direkt överväldigande, tycker att de har användning av skolans undervisning också på fritiden. Samtidigt är det så att, att begreppen informationssökning och källkritik är för eleverna väldigt knutna till skolan, skolans miljö. Och jag vill bara återigen säga att vi har inget traditionellt statistiskt urval på informanterna på enkäten, så att man får ta de här siffrorna med en nypa salt. Vilket av följande verktyg brukar du använda på fritiden? Du kan kryssa för fler alternativ. Återigen då, egen telefon förstås, egen surfplatta, laptop. Men från 49% i skolan så har det nu poppat upp till 90% utgör då telefonen. Man bär alltså alltid med sig tillgången till internet idag. Det är ingenting som man går någonstans för att göra, utan det är någonting man ständigt är uppkopplad till. Och man kan också konstatera att även här då, familjens gemensamma dator, det är liksom lika gammalt som TV-apparaten nästan. Det är låga siffror på det. Så att förmågan att, och möjligheten att kunna kontrollera sina barn blir mindre och mindre. Återigen då, detta på fritiden. Vi hade samma fast i skolan. Vilka följande tjänster brukar du använda på fritiden? Och överst, och förvånande, hamnar ju NE och Wikipedia. Och jag tror att det beror på att de gör ju läxor på fritiden. Men det är nackdelen med sådana här enkäter. Det är svårt att veta vad eleverna menar. För det blev lite väl mycket NE på fritiden. Jag kan inte tänka mig att det är nog bara jag som sitter med. Däremot då, återigen, YouTube. Observera YouTube. Och sen naturligtvis Snapchat. Facebook är de kanske lite för unga för. Med mera. Ett citat. De sociala medier jag använder mest av är mest för att kolla på inlägg om vardagliga saker som mina vänner lägger upp. Snapchat använder jag för att prata med mina kompisar. YouTube använder jag för underhållning och ibland information. Ifall jag vill ta reda på något speciellt använder jag mig av Google eller Wikipedia. Alla är inte så här väl reflekterande, kan jag säga då. Men här ser vi just det sociala, det mera fakta, kunskapsorienterade, och så YouTube någonstans mitt emellan. Både underhållning och information. Nej, det handlar om generellt. Men sen är ju, ja, frågan är om det här handlar enbart om informationssökning på fritiden. Men frågan är ju mer generellt ställt, så som den är där. Men sen är det ju så att eleverna ser ju den här enkäten i det här sammanhanget. Det är ändå i skolan de besvarar enkäten. Så det är mycket möjligt att de tänker så. Att många associerar dit hän. Men de skriver ju i sina fritextsvar mycket om att följa sina vänner och diskutera saker, så de kopplar nog bredare än så. En fråga till. Frågan är, när de besvarade frågorna, hur länge sedan var det? Ja, nu skulle jag kunna säga det förstås på raka arm. Jag tror att det kan vara ett år sedan. Knappt. Kristina bläddrar här desperat för att hitta det. Ja, några lärarröster, bara för att ni ska få liten inblick i lärarrösterna innan jag försöker summera upp det här då. En lärare säger, ja, det har varit främst i historia som jag jobbar med källkritik. Att man tittar på det här, de här källkritiska begreppen då. Det här med tid och tendens och beroende, ursprung. Eller en annan lärare säger, apropå det här med hur man bedömer då elevernas kunskaper. För det första så har en A-elev alltid många källor. Självklart.
Och när den granskar källorna så en elev hittar alltid vad som skulle göra den källan mindre trovärdig. Alltså, den visar nästan alltid båda sidorna, någon slags kritisk förhållningssätt till källorna. För många uppgifter som har med källkritik att göra handlar om att föra källkritiska resonemang. Antingen i en text eller också i en separat text där man ska resonera kring de källor man har valt. Så vi ser både antal källor men också hur man diskuterar dem. Jag skulle kunna göra en uppgift om det är informationssökning och källkritik, det skulle jag, men jag har inte gjort det. En lärare som resonerar ganska mycket om hur hen inte vill använda de här begreppen alls, för att det komplicerar bara. Istället så menar hen då att det integreras, jag tar det när vi diskuterar mediehändelser i skolan, när vi diskuterar nyhetshändelser och så diskuterar vi sådana saker, men begreppen i sig är inte meningsfulla att använda. Om bedömning, det var nog inte så mycket tal om informationssökning så faktiskt, och det kan jag säga genomgående, det här med informationssökning som ju faktiskt lyfts fram på samma nivå som källkritik, det finns ytterst få exempel i materialet där man på något meningsfullt sätt talar om att kunna undervisa om det mer än som en väldigt, väldigt praktisk studieteknisk fråga. Och ännu mindre hur man ska kunna bedöma kvalitet i det. Och utan när man talar om källkritik så halkar lärarna, eller när man talar om informationssökning så halkar lärare överallt till källkritik. För det var så mycket enklare i det hela. Om tillit då. Att man inte ska lita på det man ser eller hör. Det är det första, tänker jag. Lita inte på det någon säger eller skriver. Det är det första man ska prata om när det gäller källkritik. Detta är ju det som inträffade, skulle jag vilja säga, då 2015 med krisen i källkritik. Det är också en tillitskris där de traditionella medierna, man börjar ifrågasätta dem i större utsträckning. Och ett sånt här sätt att tala om källkritik kan jag tycka då kan bli problematiskt om man inte kan lita på någon. Då innebär det att du har bara ett antal åsikter som du väljer ungefär som du väljer i affären. Du kan förhålla dig olika till det här med tillit. Du kan också, som den eleven som sa att jag väljer många gånger NE för att jag har min lärare sagt att det är bra kvalitet. Men om man istället säger så här, allting är lika problematiskt, lita inte på någon. Då är det ett annat förhållningssätt. Om vi då försöker summera upp det här i någon utsträckning så kan man säga att det fanns tre stycken övergripande förhållningssätt till undervisning i informationssökning och källkritik. Att antingen så har vi det sättet som man talar om att informationssökning och källkritik är ett isolerat kunskapsinnehåll. Och med det menar jag att det finns exempel i vårt material hur man knyter övningar eller undervisning om källkritik och informationssökning till respektive ämne, till historia, till samhällskunskap, till svenska. Men det finns i princip inget samarbete mellan de olika ämnena i ämneslag eller tematiska samarbeten. Medan det här är ju förstås mera förekommande eller mer vanligt att man har mera tematiskt arbete om informationssökning och källkritik som ett integrerat kunskapsinnehåll där man undervisar källkritik i lite bredare i SO-ämnen, kanske i svenska. Och ofta där det har funnits möjligt så har man haft en skolbibliotekarie med i den här undervisningen som har tagit lite olika ansvar och givits olika ansvar kan jag säga. I många av de här skolorna har det också funnits IKT-pedagoger. De har vi inte haft möjlighet att intervjua tyvärr. Och sen har vi det här informationssökning och källkritik som en aspekt på kunskapsinnehåll. Och med det så menar vi då att man som ett av de här citaten jag visar på föregående sida, man väljer att inte lyfta fram informationssökning och källkritik som begrepp i skolan, utan man integrerar det snarare
det som man menar att de här begreppen avser i när man talar om någonting annat. Man kanske talar om nyheterna igår på TV eller om man har dykt upp någonting i elevernas sociala flöden. Om man då ska titta på några genomgående tendenser i det här materialet så kan man säga att källkritik är väldigt synligt. Det är lätt att tala om källkritik. Elever och lärare har många exempel på när de har blivit undervisade eller när de har undervisat, när de har haft övningar i källkritik. Det som utgör det vanligaste sättet att tala om detta, det är de här klassiska kriterierna som har sitt ursprung i historievetenskapen långt innan internetstiftelsen fanns. När man skulle studera wie das eigentlich gewesen war, som Leopold von Ranke tror jag sa. Och där man hade vissa kriterier för att kunna fastställa att ens återgivning av historien är korrekt. Man talar om äkthet, tid, beroende och tendens. Ibland också en del andra begrepp, men de här är vanligt förekommande. Och de brukar då i det här sammanhanget översättas med: vem är upphovsmannen? Vad har den för eventuellt för titel? Och är det en lärare eller är det en röst på stan? Eller vem är det? När är den publicerad i tid? Det var faktiskt någonting som i vår studie minst förekommande. Men i andra sammanhang har jag sett exempel på det. Att just tidskriteriet håller på att förändras kraftigt. Jag har ett roligt citat som jag då inte har med mig denna gången. Som handlar om hur en elev skulle resonera källkritiskt om en bok som under intervjutillfället var 2 år gammal. Men som sa, ja det var intressant fakta där, men eftersom boken är väldigt gammal så har den inte så, är den inte så trovärdig. Så att det där med tid kanske är någonting som förändras. Jämförelse med andra källor, det som beroende att man har det som en källkritisk metod som ju, jag tror vi alla använder. Att ja, men den säger så, men finns det någon annan källa som backar upp det? Problemet är ju möjligtvis då att om man inte förstår hur så att säga informationens kretslopp, hur information återvinns, så kanske man riskerar att backa upp en källa med en annan källa som är i princip är samma sak. Och så det som lärarna lyfter fram som det kanske svåraste i termer av progression, det som man kanske fick vänta med till årskurs 9, så är det här med tendens, att arbeta med medias dolda agendor, med budskapsdolda agendor. Alla de här sakerna, äkthet, tid, beroende och tendens, är väldigt viktig och har sin självklara plats, som jag ser det, om jag nu får vara normativ i undervisningen. Men det fångar inte upp allting som jag kommer återkomma till. Och när man bedöms då så bedöms kvantitet, det vill säga vissa lärare hade renodlade så att säga kriterier. Har du x antal källor angivet i en berättelse så har du möjlighet att få det betyget och så vidare. Kvalitet, det vill säga hur man resonerar kring källorna. Och kritik har jag valt att kalla i den mån som man lyfter fram den kritiska aspekten hos en källa. Alltså i den mån man kan kritisera en källa. Eller i vissa fall, men betydligt färre, lyfter fram det positiva. Och det skulle jag vilja, det är en sån sak som jag tycker är väldigt intressant och som jag skulle vilja lyfta fram. Att genom det svenska, ja, ursprungligen från tyska, men ändå ordet källkritik, så blir fokus så mycket på kritik. Vi ska kritisera, ungefär som mediekritik. Va? Och eleverna är väldigt duktiga på att kritisera. Och på något vis säga, man kan inte lita på det, man kan inte lita på det. Men vi vet ju alla, om man inte kan lita på någonting, mer än möjligtvis sina förstahandsintryck, så blir ju en diskussion omöjlig. Så det handlar också, tror jag, om att skapa tillit i någon utsträckning. Att balansera kritik mot tillit när man diskuterar källor.
Vad är det då som inte syns? Jo, jag ska säga, den osynliga informationssökningen. Informationssökning är bara någonting som görs, men det problematiseras i väldigt liten utsträckning. Den är central, för det där, inte alltid, men många gånger man börjar. Det finns också gott om exempel på lärare som säger att jag hoppar över det ledet och jag delar ut istället texter och så får de analysera dem källkritiskt. När informationssökning nämns så ser man det i regel som en renodlad studieteknisk fråga. Det är inte något, ett kunskapsinnehåll som ges någon större betydelse, utan det är bara en teknisk fråga om att om du skriver ett ord där så klickar du så får du svar. Samtidigt så vet ju vi att Google och för den delen Bing och andra, vi har ju Baidu i Kina och Yandex i Ryssland, men om vi nu talar om den västliga världen så har ju Google en enorm dominans och har kommit att påverka hela synen på kunskap och hur vi lär oss och hur vi memorerar, vad som kommer överst, vad som kommer längre ner. Och detta är en oerhört komplex företeelse som vi inte packar upp och gör synlig för eleverna, utan den blir så att säga platt och tittar bara som en ren teknik. Och det bedöms aldrig i princip. Om den bedöms så är det snarare om man har lyckats hitta några intressanta källor, så man bedömer den i nästa led. Om man kan inte bedöma den, säger man, för att på vår skola så har vi jobbat eleverna med iPads. Jag vet ju inte vad de gör hemma. Jag ser bara resultatet av informationssökning. Så några slutsatser då. Att undervisning i källkritik, igen, har ju naturligtvis väldigt stor betydelse för elevernas skolgång och men också hur de interagerar med information och på fritiden. Och det är också en förberedelse för både för vuxenvärlden och för högskolan. Och för det demokratiska samhället. Oftast när man talar om källkritik, återigen, så återkommer de här fyra kriterierna. Äkthet, tid, beroende, tendens. Men vad jag kan tycka saknas, det är vad vi då kallar i vår rapport för en mer kontextualiserad syn på källkritik. Där man även har en förståelse för nätets infrastruktur. Vad betyder användargenererad data? Hur samverkar den med algoritmer? Vad är ett index i en sökmotor? Hur fungerar det? Vad är det som gör att jag faktiskt ser det jag gör? Vilken roll har sökmotorer och andra tjänster i vår vardag? Hur påverkar det? Hur påverkar sökmotorens sätt att arbeta hur nyheter skrivs fram? För nyheter vill ju bli synliga i sökmotorer. Så det finns ett ekosystem som är beroende av varandra här. Där nyheter kanske syns inte bara genom att man går till en app eller till nyhetens hemplats, utan nyheter syns ju också i sociala medier. Och varför syns de där? Varför får jag dela dem? Varför dyker vissa nyheter upp i en Google-sökning och inte andra? Hur samspelar det? Varför är Wikipedia alltid högst upp? Varför har Google börjat med de här faktarutorna inom många saker? Som ju på något vis blir att Google inte bara är en sökmotor för att ge länkar, utan det är någon slags faktamotor där de beskriver direkt. Visserligen hämtas det från Wikipedia, vilket man inte alltid tänker på. Så att det finns ett vansinnigt spännande fält att diskutera på något vis. Det här ekosystemet, hur det fungerar. Och det menar jag då att informationssökning som undervisningsinnehåll får stå tillbaka för källkritiken. Källkritiken tar absolut överhanden. Och som bedömningsunderlag är förmågan att söka information i den här bredare förståelsen som jag då har talat om. Där man kan, för att leka med ord, lyfta det här med källkritik. Och det är därför jag har det i titeln på projektet och tala om, ja, men vad är då sökkritik? Vad innebär det om man ställer samma typer av frågor till hur vi faktiskt hittar material? Och varför hittar vi det vi gör? Källkritiken är någonstans nästa led.
Men om jag bara hittar en viss typ av samhällskritiska artiklar från vänsterkanten eller från högerkanten, då blir ju så att säga källkritiken därefter. Och jag kan verkligen tycka att det behövs en diskussion då, vad avses med informationssökning och källkritik. Kanske inte minst informationssökning, för informationssökning har både en slags, man talar om det som att man letar efter uppgifter i en specifik text. Och det är en slags informationssökning man vill. Fakta, att man ska kunna läsa faktatexter och ta ut nyckelorden. Men man kanske i mindre utsträckning talar om den här mera webbsökmotorbaserad informationssökning. Och naturligtvis också källkritikens gränser. Det tycker jag är en väldigt viktig fråga. När ska vi inte, alltså hur långt ska man uppmuntra till kritik? Ska allting ifrågasättas? Ja, det kanske det ska, men kanske finns det vissa grundläggande metoder för vad vi tror är sant i samhället som man måste ändå komma överens om. Annars blir den demokratiska dialogen fullständigt omöjlig om alla påståenden kan vara lika mycket värda för att jag tycker så. Då kan vi prata om att min åsikt om chemical trails är lika mycket värda som någon annans. Om jag påstår att det beror på en konspiration om att förgifta medborgarna eller inte. Ni vet vad chemical trails är, va? Ja. Och sen då, nu är det inte skolbibliotekarier här inne, men för vår del i vårt projekt så blir det ändå uppenbart att de använder så väldigt olika. Och samtidigt är det en sådan resurs där en del identifierades som enbart med kultur och skönlitteratur, så identifierades andra väldigt mycket med MIK, informationssökning och källkritik. Och där tror jag man måste ta en nationell diskussion. Vilken roll nu när skolbibliotekarier lyft fram så mycket på en nationell nivå, så måste man diskutera kanske ännu mer vilken roll man ska ge dem. Det tror jag också är viktigt. Ja, och sen då, om jag skulle få gå vidare här, Kristina, så tror jag att det skulle vara väldigt roligt att ännu mer ingående följa någon slags best practice, alltså studera ännu mer ingående på framgångsrika miljöer, olika typer av framgångsrika skolmiljöer. Hur gör man? Hur jobbar man med detta? Och varför är det framgångsrikt? Hur lyckas man göra detta? Hur lyckas man formulera inte bara den traditionella källkritiken, som ju också är viktig, utan också komplettera den? Och hur lyckas man integrera det då i undervisningen? Men jag slutar med det och säger tack. Oj, vad många ni hade blivit under den här lilla stunden. Tack, Olof. Du, jag har en sån här fråga som bara följer in. Naturligtvis, du pratar här om att vi behöver ha källtillit och att vi inte har någon sökkritik. Men hur ska vi uppnå söktillit? För söktillit tycks vi då ha fullt ut i Google. Om vi nu blir så här kritiska även mot Google och alla söktjänster, vem ska vi då lita på? Hur ska vi liksom veta att vi hittar information som vi kan lita på? Nej, men alltså det är ju en bra poäng naturligtvis. Och någonstans måste vi acceptera att källkritiken har sina gränser. Utöver det som vi inte ens har talat om, behovet av ämneskunskaper och så vidare. Det är ju på någonstans grunden, så jag vill verkligen inte att vi ska tappa bort det. Men genom att förstå principerna för hur vad vi ser och vad vi inte ser i sociala medieflöden, i sökresultat, så förstår vi också, då har vi grundförståelsen. Det innebär inte att vi inte ska tro på det vi hittar, utan det är bara vi ska förstå vad det är vi inte hittar, och eventuellt också i vissa sammanhang hur man kan arbeta för att faktiskt synliggöra det vi inte ser. Jag tänker också liksom en annan utmaning, det är ju det här röststyrda internet. Det vill säga, ju mer vi går till de här mobiltelefonerna, ju mer vi får Siri, ju mer det blir Alexa som är Amazons. Så hur många svar får vi då?
Nej, då får vi ju ett svar i regel. Ja, och hur ska vi vara kritiska mot det? Jo, det är ju nästa steg, och det är ju den semantiska webben som man jobbar mycket med i de här sökmotorföretagen. Och det är ju att sökmotorer går från att vara någon slags referenstjänst till att bli en faktatjänst. Varpå att vi är ännu mer så att säga utelämnade åt hur de tolkar din fråga och vad de väljer ut åt dig. Va? Så om jag frågar till exempel var går Israels gränser, om det då ges som ett faktasvar så är det ganska komplext faktasvar. Eller om jag frågar, är ren kolkraft farlig? Rent kol är väl det som man använder i Trumps begrepp, tror jag. Eller borde vi avreglera kärnkraften? Det finns vissa frågor som inte är faktasvar, men i en teknisk miljö där man vill översätta mer och mer till just ett svar för att passa de här röststyrda sökmotorerna, så blir det naturligtvis ännu mer komplext. Ja, precis. Och det blir ännu mer komplext att liksom definiera den här infrastrukturen som ligger bakom. Ja, definitivt. Ja. Nu tänker jag ju att alla de som sitter här, de ska jobba med digitaliseringen. Det är därför de är här, de lär sig mer om hur de ska handleda digital kompetens. Vad är dina bästa tips då när de går tillbaka till sina kollegor i skolan och säger så här ska man göra för att verkligen liksom kunna jobba med källkritik på ett bredare sätt där man också tar hänsyn till sökkritik, digital infrastruktur, förståelse för de bitarna? Jag tycker att om man har tillgång till Google Analytics så är det jättekul. Där kan man leka med många saker. Är det någon som har tillgång till det? Ja. Där kan man på något vis se hur det blir på andra sidan. Där kan man se vad det är som gör att vissa webbplatser blir populära. Jag tänker också att man kan leka med ett verktyg som är kanske lättare att som alla har tillgång till, det är Google Trends. Där kan man på något vis se hur vissa sökord blir populära över tid. Det är ett sätt. Man kan jämföra olika inloggningar och vad man får för resultat vid Google-sökningar. Google ger inte så stort utslag, men om man gör det med YouTube så får man väldigt stort utslag. YouTube är ju, jag tror att det har översatts som en extremistmotor på så sätt att man kan väldigt, väldigt snabbt, det är en väldigt effektiv bubbla som man rör sig inom där, man får väldigt snabbt väldigt extrema video och man klickar vidare på det mest extrema. Där ska man verkligen se resultatet. Man kan också man kan leka med och välja hur man vill presentera resultatet från en sökning. Nu får vi det självklart presenterat som det som Google tolkar som relevant utifrån vad andra söker, vad indexet ger dig och så vidare och så vidare. Men man kan välja att presentera kronologiskt till exempel bara för en tanke att det jag ser, det behöver inte vara i den ordningen. Det kan komma i andra ordningar. Och sen tror jag bara studera Google som ett samhällsfenomen är ju viktigt. Vi studerar ju nyhetsmedias betydelse i världen, men vad är då Google? Om inte en jättenyhetsmedia, liksom Facebook, som fungerar både som redaktör och kanal och distributionskedja och rubbet. Så att, ja, några snabba. För jag vet att du har tillsammans med Skolverket skrivit moduler i källkritik som de har, där sökkritik också finns med, där det finns övningar. Vi har utifrån det materialet sedan gjort lektioner. Ja. På digitala lektioner, så om man inte vill göra det väldigt sådär, gå på början, så kan man faktiskt tjuväga via Skolverket och sen digitala lektioner som Internetstiftelsen har. Det skulle jag naturligtvis sagt från det början. Var det, som gå till Internetstiftelsen. Liksom, det var det jag som jag laddade upp för. Fick jag svara själv. Jag har en annan sak som jag som har läst hela rapporten. Och jag älskar ju slutet, för där tycker jag, där börjar ni prata om vad man behöver göra mer och sådär. Där gör ni också en utvikning på en antropologisk, det här är min sista fråga. Där gör ni utvikningar på antropologisk forskning på barn och barns agerande på nätet. Där man liksom följer barnet, man liksom skuggar det och så tittar man på vad de faktiskt gör. Inte vad de säger att de gör, utan vad de faktiskt gör. Och där har ni någon studie som ni hänvisar till som säger så här att ja, de säger att de inte använder Wikipedia, men det gör de ju när man tittar på vad de faktiskt gör. Och i er studie så har barnen fått uppskatta i vilken mån kunskaperna i källkritik används på fritiden. Tror du
på riktigt? Alltså hur, vilken mån tror du att det är, liksom, är en sann bild om man skulle sätta en antropolog på att följa de här? Hur mycket skulle de göra källkritiska granskningar av sina vänner på Snapchat? Jag tror man gör det i väldigt liten utsträckning. Jag tror att det mest positiva, alltså det som man kommer med, det är ju någon slags ryggmärgsreflex att det behöver inte vara sant. Men att sitta där med liksom äkthet, tid och beroende och tendens, det är naturligtvis ingen här inne som gör när man kollar sitt flöde på morgonen. Så det tror jag i den här, ska man säga, checklistordningen, nej, absolut inte. Nej. Det är mer snarare att man källkritiken ligger i algoritmen, man litar på den. Ja, man litar på algoritmen. Så att det gör man i väldigt liten utsträckning, mer än just den här allmänna kunskapen att det kan vara annorlunda. Och där menar jag ju att dels handlar det om att någon slags kritisk förmåga, kritisk kunskap. Men det handlar också om, det tror jag ju att det är viktigt, den här kontextualiserade källkritiken, den här sökkritiken, att man förstår, man har en grundförståelse för att vad en filterbubbla kan vara och varför jag bara tar del av det och eventuellt hur man kan ta sig ut den och så vidare. Men absolut, i praktiken, i vardagen, väldigt lite. Ja, det trodde jag också. Men det var min, jag ville bara höra från en professor. Är ni nyfikna på den här forskningsrapporten så ligger den på Internetstiftelsens webbsida där man kan ladda ner den. Jag kommer också i utskicket till er efter den här dagen och skicka en länk till rapporten så att ni bara kan ta del av den. Och där vill vi säga tack till dig, Olof. Tack ska du ha.